kör vi veckans sista pass. Hundarna har gått 98 kilometer den här veckan. Det är veckorekord för den här säsongen. Igår gick de 4 mil ganska exakt. Igår kväll, vi var hemma vid 9. Det är ungefär 12 timmar sedan. Nu kör vi ett kort men väldigt tungt pass idag. Jag bromsar och har inte slagit igång något ben överhuvudtaget. Så de får jobba ur sig lite grann kroppen. Sen ska de få vila resten av lördag och sen söndag måndag. För en körning på tisdag kväll igen. Så det blir väl 3 dygn ungefär att vila. Hej! Bra, Rex. Som ni märker så går det relativt tungt stundom. Men det är ingen som tappar hoppet för det. De jobbar på ganska bra. Det är skönt. Så vi ska köra bara 8 kilometer idag. Den kortaste rundan som vi kör egentligen. Så är det. Inte så jättefint väder idag, men det gör inget. Igår kväll var det stjärnklart och det snöade. Så det var en underbar stund. 3 timmar ute i skogen. Men nu blir vi... Vi är nog väl förtjänta att vila allihopa. Både jag och hundarna är ganska trötta efter den här veckan. Så det ska bli skönt. Hejdå!